nu så ska jag och mamma åka iväg till ett ställe i Falkenberg som heter Fynda. Och det tar bara 20 minuter dit. Så att vi tänkte åka dit och det är då en affär. Som, det finns typ lite allt möjligt på, lite som Gekos fast mycket mindre. Och det finns lite andra saker där. Och det är då väldigt billigt för det mesta. Så jag och mamma hade tänkt åka dit för jag ska ju göra Halloween-videos. Så jag har varit på Gekos och köpt massa saker till Halloween-videos. Och jag tänkte kolla på Fynda om det finns någonting där också innan jag väl sätter igång med mina Halloween-videos. Och sen så har de massa annat roligt där också. Och nu så är klockan snart 1:30. Så att klockan är ganska mycket så nu åker vi. Så nu sitter jag i bilen. Och jag är så stolt över min outfit idag för att jag har matchat den här med min jacka. Det är nästan, inte riktigt men nästan precis samma färg på rosetten och jackan. Och jag är typ så överlycklig för jag älskar den här jackan och jag älskar den här rosetten. Och jag har typ inte använt den här rosetten på jättelänge. Men ja, så tog jag min lockiga peruk, Julias kawaii show tröja, svarta jeans och ett par. Vadå? Ett par skor. Kolla mina sockar, snyggt, de är orange och gröna. Oh my god, jag har nästan ingen batteri på kameran. Jag måste hämta min laddare. Jag skrämmer dig med, som vill jag ha. Jag hade typ inte vågat sova om jag hade haft. Och nu är vi tillbaka i bilen. Jag tänkte säga hemma men det är vi verkligen inte. Vi är tillbaka i bilen. Och min peruk känns jättetrasslig. Och vi var säkert där inne över 2 timmar. Väldigt länge. Och jag tänkte göra en halv video. Så att det kommer en halv video på det jag köpt. Och jag har inte köpt jättemycket men jag har köpt ganska mycket ändå faktiskt. Och jag tänkte köpa. Nej, jag tänkte testa lite godis jag hade köpt. Den här har mamma köpt och jag har aldrig smakat den. Så jag tänkte då testa väl jag den. Jag tänkte att ni ska liksom få vara med och se min reaktion. Inte för att det kanske är någonting som är speciellt äckligt och roligt så. Men det kan vara kul att veta om det är gott eller inte. Den var faktiskt god. Men va? Ja, Johan öppnade och sa att det smakade så sjukt på en gång. Den var god men jag är inte jättemycket för choklad för jag tycker det blir för mycket med choklad. Men alltså den är ju god. Ni vet de här S, jag älskar de här S. Men jag har aldrig testat den här Bilakeris faktiskt. Så att jag tänkte testa den. Mycket hårdare än de andra. Men den var god. Den var väldigt god. Jag kommer inte ge poäng nu. Bara så ni vet. Jag kommer bara säga om de är goda eller inte. De här, seriöst, vad är detta? Morötter. Ja, jag tänkte testa en morot. Vilket är lite kul för jag är jätteallergisk mot morötter. Men äntligen kan jag äta morot. Alltså det där ska smaka lite typ som apelsin. Jag vet inte vad det smakar men det är typ syrligt. Den var faktiskt väldigt god. Jag trodde inte den skulle vara alls god. Jag trodde den skulle smaka så här jättemycket typ färgämnen och sånt. Men den smakar faktiskt rätt syrligt och gott. Sedan så har vi den här godisen och det
deras surgodis. Mina favoritgodisar är sura godisar. Den här var faktiskt god. Den var väldigt god. Så här ser de ut. Det är som de här sura flaskorna. Som heter Fizzy Pop. Fast det är så här ringar. Det finns då en rosa och en blå. Eller den är typ inte turkos. Det är inte vilka större. Den är med den blå grön. Ser ni här? Så här ser de ut. Vi börjar med den rosa. Den var verkligen god. Och det smakar verkligen som dem. Men det är ju typ dem. Men de är ganska hårda, kolla. Och det tycker jag faktiskt är väldigt gott. Jag vet inte vilken som är godast, de smakar typ likadant. Den rosa tycker jag är mer syrlig än den blå. Jo, nu vet jag att jag har sagt att jag inte gillar godis och jag äter inte godis. Alltså grejen är att jag äter typ godis ibland, någon gång då och då. Men jag köper själv sällan, väldigt sällan godis. Men det är så att jag har sagt att jag typ inte gillar godis. Men grejen är att det går i perioder. Ibland gillar jag godis och ibland gillar jag inte godis. Det är jättekonstigt. Typ varannan månad är det typ. Först gillar jag godis, sen gillar jag inte godis, sen gillar jag godis, sen gillar jag inte godis. Det är jättekonstigt. Men det är typ så det fungerar för mig. Så att det är därför jag äter godis ibland. Men ja, det är så det är. Okej, men nu så är vi på väg hem i alla fall som ni... Och vi är, jag vet inte, vi kanske inte snart hemma, men vi har inte så jättelångt kvar hem, så vi syns när vi är hemma. Armani har fått ett hundben, och det är liksom inte litet jämfört med honom, och han är helt galen här. Varsågod. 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 Så, nu är jag hemma och har spelat in en halv video. Och jag tänkte faktiskt avsluta den här vloggen nu för det är fredag, så jag kommer inte göra något alls mycket till. Jag kommer typ inte göra någonting mer alls. Så jag vill bara säga hej då. Hoppas ni gillar den här videon, så får ni en jättebra dag. Och glöm inte att kolla på min halv video sen när den kommer ut. Det blir förmodligen nästa video. Och den kommer väl upp på onsdag då, för den här tror jag kommer upp på måndag. Men ni får en jättebra dag, så ses vi i nästa video. Hej då!